varmt välkommen till den här trädgårdsdagen hemma hos mig. Idag är det i mitten av maj, har det hunnit bli. Och vi har några riktigt, riktigt härliga, nästan sommardagar framför oss. Det är varmt både på dagen och på natten. Och idag så har jag tänkt att bjuda med dig på en liten tur runt i trädgården. Jag har varit lite dålig på att visa frilandsodlingen i de här klippen. Helt enkelt mest tror jag för att jag hänger i tunnelväxthusen under den kalla årstiden. Nu gör jag en del saker på friland också, men det är lättare att visa upp någonting i tunnelväxthusen eftersom det är där det växer så himla snabbt. Och det har också varit mycket, mycket lättare för mig att jobba i tunnelväxthusen när jag har en väldigt liten människa med mig i sällskap. Loa som ju är ett år vid det här laget. Och han kan sitta och pilla med saker och ting eller dra upp lite grönsaker och smaska på saker i tunnelväxthuset medan jag kan pyssla med något annat. Så det har blivit mest naturligt att vi hänger där helt enkelt. Men idag så ger vi oss ut i köksträdgården. Jag sitter dock kvar här för det blåser så himla mycket så att ljudet blåser sönder om jag pratar där ute. Men då ska vi börja i det här kvarteret som ligger i perfekt söderläge och är årets rotsakskvarter. Så jag klumpar alltså ihop alla rotsaker, nästan alla rotsaker, och odlar dem på ett och samma ställe. Och det är enkelt för mig att göra på det viset eftersom alla rotsaker i princip sås samtidigt. Det är lite halvtråkigt om de mesta sakerna står i rader och så i år, men det får bli så. Det är allra mest lättodlade jag kan komma på. Och då har vi här borta i bortre bädden så står det jordärtskockor, persiljerot, haverot och svartrot. Och haverot och svartrot, de börjar komma upp. Det är de här nu små stråna som nästan liknar grässtrån. Så ser haverot och svartrot ut när de gror. Och här bredvid står palsternackor som också har kommit upp jättefint. Och de sår man ju fröna i små kluster. Och nu när de kommer upp så gallrar jag inte de här klustren utan palsternackorna får växa kvar i det här klustret. Då blir de lite mindre och lite mer lätthanterliga tycker jag själv. Och sen är resten av bädden fylld med vintermorötter som precis har börjat att gro. Men de är så små så de knappt syns. Och i bädden bredvid här står rotselleri tillsammans med purjolök och frösådd lök. Alicia tror jag att den sorten heter, som jag provar i år. Jag litar inte alls på mina frösådda lökar utan kommer också plantera massa med sättlök. Så det här är mest experiment som jag gör varje år med frösådd lök för jag tycker det är kul. Ibland funkar det inte. Och sen så har vi den här bädden där det under kompostgallrarna också är en sådd av morot. Och då är det sommarmorot, tror jag, i de här raderna under gallret. Och sen så här borta i ramen så står det sommarmorot som är sådd under vintern. Så här har varit täckt med lock under hela vårvintern just för att få upp då plantorna riktigt tidigt. Så här ser du att här är ett enormt försprång med de här plantorna om vi jämför med de som står under det här kompostgallret där borta. Så de kommer ge skörd där juni, gissar jag på, så kommer de andra tätt efter sen. Och då går vi över till mittenkvarteret som egentligen är nummer ett i växtföljden. Här växer baljväxterna i år. Hela det här kvarteret är kantas av sparris av olika sorter. Och just det här är en lila sort som kommer jättefint och som du ser så är de lite nästan vita när de kommer upp i jorden när de har legat täckta. Sen så ovanför jorden så blir de läckert lila. Och just den här sorten är så söt och spröd och fin så att den är superläcker att äta rå. Och sen har vi baljväxterna då som kommer en efter en i bäddarna här. Jag tittar en gul sockerärta upp. Och så är det sått någon slags sommarblomma i mitten och mer sockerärter här invid som är sådda lite senare så att jag får skördar som avlöser varandra. Och bland annat så växer här den här rariteten, lokförare Bergfeldts sockerärt. Som man ser en jättesockerärt som blir 20 cm lång om den får växa väl. Underbar är den. Och sen i bäddarna bredvid här så står det samplantering med jordgubbar och bondbönor. Och här intill är det sådd av märgärter. Då har jag sått två rader först. Och så sommarblommor i mitten. Och sen så
Om ytterligare 2 veckor ungefär så sår jag nästa vända med märgärte, så att jag har skördar då som avlöser varandra. Och sen blir det jätteintressant här i bädden invid, för här står vintersådd av spenat. Och det här är en del i spenatupproret som jag drog igång i vintras. En uppmaning till alla att så spenat under vintern för att bevisa att det går, att det blir fin skörd. Jag har ju stött på en del kritik om det här, där expertisen säger att man inte alls kan så spenat under vintern. Och jag säger att jo, det kan vi. Titta vad fint resultat det blir. Så den här sådden gjordes under vintern superenkelt genom att jag bara har i princip strött ut fröer på ytan och krafsat ner. Och de gror ju lite ojämnt och inte så prydligt som de gör när man sår i rader, men om det här var den sådden som jag fick till så kommer jag vara jätteglad för de kilorna som jag kan skörda i den här bädden. Jag uppskattningsvis 2, kanske 3 kilo med blad så småningom, och det är ju guld värt. Och sen så är det mer sparris här intill. 15 sparrisplantor som står just i den här raden. Och då är det sorten Ginlim som är den tidigaste av dem alla, som har kommit upp jättefint redan. Och Rambo som är på väg upp nu. Och sen kommer vi till helvetesområdet. Det här är egentligen ett väldigt vackert område i trädgården, och framförallt är det otroligt bra att odla här. Det är väl därför ogräset växer så himla fint nu också. Här är ju perfekt söderläge, jag har djupgrävda bäddar och det är bara härligt, härligt. Men just nu efter graviditet och förlossning och första småbarnsåret så ligger jag kanske 2 år efter här med att hålla ordning, och så får det bara vara. Så att det här tar jag i mån av tid, och men jag odlar förstås här trots att det ser ut som det gör. Så jag har jättefina djupgrävda bäddar, en här vid stenmuren och sen så en där borta vid planket. Och här har vi 3 andra djupgrävda bäddar i norr-söderläge. Och den första bädden så står det vitlök. Jag hade hoppats att jag hade hunnit att lägga på lite ensilage som gödsel här, men det har jag inte hunnit. Det ska jag göra. Och sen har vi ännu en vintersådd av spenat som olyckligtvis, den såddes i december och den grodde redan första dagarna i februari, så det blev något vajsing där med vintern. Och då frös en del av spenaten sönder, men jag hade is i magen och lät de flesta stå kvar. Och nu ser det ut så här. Och jag ska ge dem några veckor till. Förhoppningsvis blommar de inte, och sen ska jag skörda dem då. Och sen ska det stå lök här. Vanlig gul sättlök. Och sen, den här högen som ser ut att vara en komposthög i fragglan eller någonting, kan vara den bästa av de bästa bäddarna just nu. När jag krafsar lite grann här nu så hittar jag sparris. Pyttesmå plantor av sparris. De här frösåddes förra året. Och jag satte ut dem som årsplantor då, eller halvårsplantor egentligen om man ska vara noga, under hösten. Som ett litet experiment att se hur det funkar med höstplanterade sparrisplantor. Och nu kommer de en efter en. Och det är bara guld värt. De är så välkomna upp alltså. Och det här är sorten Mary Washington. En sort som är vanlig bland fröpåsarna i svenska sortiment. Bra grobarhet, mycket enkel att så, mycket enkel att ta hand om. Så här står 2 stycken rader med sparris i ytterkanterna i den här bädden. Och det jag gör nu under sommaren är att jag bara krafsar undan materialet i mitten av bädden. Och sen så ska jag sätta ner sommarblommor. Det lutar åt luktärtor. Jag ska ha en liten luktärtsfest i trädgården i år, har jag tänkt. Så ser det ut här. Och sen kommer vi till det fjärde kvarteret. Och det är i år en samplantering av tomater och majs som ska få bo här. Och här har jag helt enkelt lagt ut tidningspapper i gångarna, och så har jag lagt halm ovanpå. Och så har jag rensat bort bara det ogräs som har fått fäste under vårvintern i bäddarna, och så har jag lagt på ensilage. Och nu börjar maskarna krypa upp till ytan, och det är ett superhärligt insektsliv i de här bäddarna. Och det är väldigt, väldigt enkelt att hantera jorden. Riktiga pangbäddar. Och den här ytan räknar jag kallt med att jag inte behöver rensa någon enda gång under hela sommaren. Och så har jag fått en del frågor om vad det är för buskar som kantar det här kvarteret. Och det är ju vinbärsbuskar, svarta vinbär.
De är allihopa uppdragna från sticklingar, de är utplanterade i en häckformation, de står ganska tätt. Och som du ser så är de beskurna för att vara smala buskar som växer på höjden, smala och höga, inte yviga och breda. Och det gör att jag kan ha dem som häckväxt. Och jag har gjort klipp om det på kanalen också som du kan kika på och få inspiration om hur jag har gjort det här. Och sen har vi ännu en liten helvetesplätt och det är femte kvarteret. Förra året så hade barnen sin odling här, en pallkrageodling, och den är nu flyttad till en annan plats. Och den här ytan är väldigt, väldigt svår att använda för att jag har mycket rötter från askarna, de två stora vårdträden vid vår infart här, som tränger upp sina rötter genom ytan, så att jag kan inte odla någonting rakt ner i backen, och det är otroligt synd för det är en väldigt fin plats annars. Så i år kommer jag nog bara försöka täcka den här ytan med någon väv eller någonting och försöka att se till att den inte växer igen, och så får jag se sen vad jag ska göra med den. Ja, så ser det ut i trädgården just nu. En lång rundvandring kändes det som. Men det är så mycket man vill säga och berätta om. Och då tycker jag ändå inte att jag har fått med alla små finesser. Sådana där saker som jag har jobbat extra med och så. Utan det är bara en överblick över hur det ser ut nu. Och om jag ska bara säga någonting kort om vad jag själv tänker om trädgården i år, så är det ju... Jag är väldigt, väldigt glad och nöjd och stolt över att jag har kommit så här långt, trots att tiden är så otroligt knapp. Jag har ju i princip ingen tid att odla. Nu börjar jag kunna knipa några minuter på kvällen efter nattningen, för det är ljust fram till 10:30 kanske. Men annars är det ju med barnen i släptåg. Och det är inte alltid så lätt att få till det och göra de här grejerna som verkligen, verkligen behöver göras. Så jag är jätteglad över att det växer på så många olika ställen, och framförallt jag är glad för att vi har så mycket mat att skörda. Vad en trädgård kan producera. Helt otroligt. Så är läget. Nu ska jag packa ihop mig och gå och göra några blogginlägg. Så ses vi snart igen. Tack för att du har tittat idag. Hej då!